ska inte. Att jag gör något nej. Jag då, John. Onak si onsa dego. Onak. Jag är dig under. Så di onago ona. Det sats dig. Redan har gedu. Onak si onsa ni gonra sats ni du har gedu. Dodek. Onsedek. Du går zoom haak. On says again. Next is a dirty underlock. The Norway. A dini quick gun hugger. Yes, the Norista, the Quatta. A dirty hook, a pinjab on day. On a room for. Naga isse. Jag tror att ni var roni. Så det är vi när dagen går.